Nå din fru. Ja, tillåt mig att presentera mig själv. Grigorij Stepanovich Litvinov. Ja. Löjtnant i artilleriets reserv, godsägare. Ja, jag har kommit i ett mycket angeläget ärende. Förlåt? Stå bakom gården. Vad gäller saken? Ja. Er salig make. Ja. Ja, med vilken jag hade äran att vara bekant. Lämnade efter sig två växlar på 1200 rubel. Och eftersom jag måste betala räntorna på ett lån jag har i banken och jag måste betala dem imorgon, så skulle jag behöva att frun betalade mig de pengarna idag. 1200? Ja, just det, 1200. För vad? Vad han skyller så mycket pengar? Ja, han brukade köpa havre av mig. Ha! Ha! Va? Lucka. Gå ut i stallet och se till att Tobbe ska ha en extra skopa havre idag. Min man har lämnat en skuld efter sig, så ska jag naturligtvis betala den. Ja, men ni får ursäkta mig. Idag har jag inga pengar till hands. I övermorgon kommer min förvaltare tillbaka från stan och då ska jag be honom betala er vad ni nu ska ha. Men dessförinnan kan jag tyvärr inte uppfylla er begäran. Det är idag igen 7 månader sedan som min man dog. Och jag är verkligen inte på humör att syssla med pengaffärer. Nej, nej. Men jag är på det humöret att om jag inte betalar mina räntor imorgon, ja, så har jag satt min sista potatis och gården kommer gå under klubban. I övermorgon kommer ni få era pengar. Ja, men jag behöver inte mina pengar i övermorgon. Jag behöver dem imorgon. Jag beklagar, men jag kan inte betala idag. Nej, men jag kan inte vänta till övermorgon. Men vad ska jag göra när jag inte har några pengar? Ja, alltså, ni kan alltså inte betala. Nej, det kan jag inte. Och det är ert sista ord. Ja, det är det. Ja, det är alltså säkert att det är ett sista ord. Säkert. Sa ni något? Jag kan upprepa. Ni är ett svin, en björn, ett monster! Ni vilken rätt. Gör ni så här med mig, va? Jag förolämpar er. Och sen då, tror ni att jag är rädd på er? Tror ni att ni har rätt att förolämpa mig bara för att ni är kvinna, va? Det svaga könet. Och jag utmanar er på duell. Men innan vi skjuter vill jag be er visa mig hur man gör. För jag har aldrig hållit en pistol förr. För all del, för all del. Jag har inte flera olika sorters duellpistoler. Bland annat en inladdare vid namn Mortimer. Men det här är däremot. Det här är en revolver av märket Colt. En sexladdare med roterande magasin samt utdragare. Nu ska jag lära er hur man skjuter, hur man sitter. Var väl, nu sträck fram handen.
Rakt fram, tack. Så, och så lutar ni er bakåt. Lite till. Lite till. Åh, alltså vilken grinna. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra det här. Det är fantastiskt, vilka ögon. Ja, vad var det? Jo, det var min sjukning. Som sagt, så, sträck fram handen. Ni håller pistolen helt fri. Ni ska hålla i den som hon skulle säga god dag. God dag, bra. Och pinkfingret stoppar ni in i bygeln. Så ja, tummen på avtryckaren och så kallade hanen. Dra tillbaka. Så, nu kommer ut riktigt. Stäng nu ut armen, håll den rak. Sikta. Och så försök hålla andan. Och försök att inte darra. Ursäkta att jag avbryter. Lisa, min och Svagen. Ja. Den är vår. Nej, det har du finnat här. Det är inte min. Ja, hur då skulle det vara er? Hur då? Hur då? Ja. Men jag talar ju om den bokshagen som kom in som en kil mellan er björkhaga och det berömda träsket. Ja, just det. Den är vår. Nej, det har ni allt fel, Natalia. Det är inte min. Ivan Vasiljevic, sen när skulle den vara er? Sen när? Ja. Ja, alltså, vid jag minns har den ju alltid varit vår. Ja, men det där minns ni fel. Ursäkta, ni kan fortsätta. Ja, det finns papper på den här tramset. Ja, det är så också. Den har varit omtvistad, det är sant. Men inte har vi för varenda människor. Ja, tillhör mig. Det var ju så här att min fasters mormor upplevde bokshagen på obegränsad tid och utan vedlag till er farfars bönder mot att de brände tegel och kräft. Och så använde de den vid 40 år och valde sig att betrakta den som sin. Men när jordreformen kom så... Ja, men, Ivan Vasiljevic, det är inte alls så som ni säger. Både min farfar och farfars far ansåg att deras mark gick fram till brända träsket. Alltså var bokhagen vår. Att det var något att diskutera, det förstår jag inte. Man blir lite ledsen här. Jag kan visa ett papper. Skojar ni med mig? Nu försöker ni rädda mig. Du ska visa papper. Här har vi en äkt mark i nästan 300 år. Och så kommer ni in. Och påstår att det inte vår. Jag tror knappt mina öron. Inte för att jag behöver den här hagen. Den är ju bara på 5 hektar och värd högst 300 rubel. Men orättvisor tycker jag inte om. Så ni får säga vad ni vill. Men orättvisor tål jag inte. Så! Men som är ju faktiskt. Nej, den är vår. Men låt mig få fortsätta. Ja, nu lyssnar jag. Jo, som jag hade äran att säga så brände alltså er farfars fars bönder tegel och min mosters fasters mormor. Och hon ville då igen vara snäll. Alltså, faster, mammor, brofar. Jag begriper ingenting, Ivan Vasiljevic. Hagen är vår och slut med den. Så. Nej, den är ju min. Nej, den är vår. Och även om ni ska tjata om den i 2 dagar och även om ni ska sätta på er 15 frackar så är hagen vår. Jag vill inte ha något som är, men det som är vårt så är vårt. Så är det så. Här är den ataljaste pannan. Det är inte marken som det gäller, för att det är bara principen. Jag behöver inte bokshagen. Ja, om det är så att ni vill ha bokshagen så kan ju jag ta och skänka den till er. Jag kan själv skänka den till er i mamma till er, vad den går. Alltså det här är minst konstigt. Hittills har vi ansett er vara en god granne, en vän. Förra året så lånade vi er vår tröskvän, fast vi själva fick tröska först i november på grund av det. Och så behandlar ni oss som tiggare. Mama, mama, mama.
benet är för långt. Oh. Jo, nu minns jag, herregud. Natalia, jag är lycklig. Oh. Jag är också lycklig. Jag har ett berg från min bröst. Mamma, vad fyrligt. Men snälla, i mammas ljus. Medge i alla fall att det är lycklig. Nej, fan, Freda! Yeah.